Hej, Linda Hallberg här. Nu börjar det gå mot Halloween och det här kommer bli den första looken som jag filmar inför Halloween. Och det är för den som inte riktigt vågar gå hela vägen med sår och blod och så vidare, så kanske man vill vara lite vampig, lite mystisk, lite mörk. Så följer ni med i videon så kommer ni få se hur man gör den här looken. Så det är bara att hänga med, så kör vi. Det jag ska börja med när jag gör min sotning är att lägga en primer i form av en kajalpenna. Och detta är NYX 2-timer, det är både eyeliner och kajal i den. Men jag ska bara använda kajalen. Och lägga längs hela, eller på hela ögonlocket. Bara lite sådär liksom. När jag har lagt allting på ögonlocken så ska jag börja att måla även under ögonen och då även i vattenlinjen både uppe och nere. Men jag börjar där nere. Så. Nu så kommer jag till suddmomentet. Så nu ska jag sudda allt det här med någon form av pensel som jag ska hitta först. Här var en bra pensel, men den är tyvärr blå så jag måste bara gå och tvätta den innan jag fortsätter. Då är jag redo igen, så nu kommer jag att sudda ut kajalpennan. Så vi börjar där, så ska jag faktiskt ta en annan pensel för att få det att bli ännu sotigare. Nu är det bara lite kladdigt som ni ser, så att jag kommer att sudda med en pensel som, ja, den här är röd då, så nu måste jag gå och tvätta en pensel igen. Så jag skyller mina smutsiga penslar på att jag precis har flyttat, så att, ja. Regel nummer 1, man ska alltid tvätta penslarna innan man gör tutorial, för annars tar allting bara skitlång tid. Så nu fortsätter vi på det svarta och suddar upp det lite grann. Jag kommer ju att lägga en skugga på det här sen, så att det blir lättare att få fäste i kajalen än om det bara hade suttit på huden. Så det här funkar precis som en primer gör. Och det är inte hela världen om det här blir lite ojämnt heller faktiskt. Då kommer jag att använda Anastasias Maya Mia palett. Jag kommer först att använda den som heter Deep Brown där. Och sen så kommer jag även använda Sienna och Caramel. Och lägga dem för att få den här lite sjuka looken som man kan ha som vampyr. Man har ju lite håliga ögon och ja, man är ju död liksom, så att vi vill ju få den looken lite grann. Men först och främst så lägger jag svart, eller mörkbrun rättare sagt, på ögonlocken och suddar uppåt. När du sen känner att du börjar bli klar uppe på ögonlocken så kan du börja under ögonen. Och var inte blyg för att lägga mycket skugga här. Så där någonting. Nu kommer jag till det röda. Och det kommer jag lägga, och det är då den här, ska vi se, Sienna, den. Som jag kommer lägga under ögonen. Och även in i ögonvrån. Och den ska jag även fortsätta med runt hela ögat. Då kommer jag ta en annan pensel till det, som är lite fluffigare så att man får lite mer, lite ljusare känsla om man säger.
Så, någonting. Då kommer jag faktiskt att ta en vinröd kajalpenna och lägga in i vattenlinjen. Den kommer från Youngblood och heter så mycket som Pinot. Ja, den är nog franska eller Pinot tror jag. Den lägger jag i vattenlinjen. Så det nu allting börjar bli lite mer Halloween. Jag kan lägga även lite precis utanför vattenlinjen också. Liksom precis i själva fransraden. Så. Jag har ju redan fuskat lite så jag har ju redan mascara på mig. Men jag kommer i alla fall att lägga ännu mer mascara. Som jag dock inte har här såklart, utan jag får springa och hämta det. Mascara från Number 7, Phenomenal Lashes. Jag fyller på lite på överfransraden som jag redan har. Och målar även på underfransarna sen då. Sen för att få en ännu rödare effekt i vattenlinjen så tänkte jag att jag skulle lägga ett läppstift där också. Eller en annan läpppenna som är lite rödare. Så att jag tänker som så att jag kommer att lägga från Isadora en läpppensel lipliner som heter så mycket som... Vet ni att jag har använt den här? Nej, mandarin heter den. Så den tar vi och lägger precis liksom längst in mot ögonvrån för att få en lite rödare effekt. Nej, det blev inte så mycket. Lite grann i alla fall. Det är ju detaljerna som gör det, säger man. Nej, vet ni att jag gillade bättre som det var förut. Så jag kommer att ta den andra pennan och lägga igen. Så någonting, det tycker jag blir bättre. Sen så kommer ju såklart då jag att lägga ett läppstift. Och jag kommer lägga samma penna som jag hade på ögonen. På läpparna också. Och för jag tycker att den färgen är sjukt snygg. Sen så känner jag bara liksom att jag ska göra de sista piffningarna på ögonen. Jag ska bara köra lite mer skugga. Jag kommer fortfarande att använda den här paletten. Och sen så kanske ni tänker så här, men rouge och så då. Men det är inte direkt så att jag ska känna mig pigg och fräsch när jag är vampyr. Så jag ska faktiskt inte använda någon rouge alls. Utan jag kommer snarare att jobba lite med shading. För att få in kindbenen lite grann så att jag ser ännu liksom sjukare ut, om man säger så. Samt att faktiskt göra mig lite ljusare i ansiktet på de högsta punkterna. Så. Jag känner att lösögonfransar hör inte riktigt hemma i just den här makeupen, så det skippar jag. Men lite shading för att få in kindbenen. Lägger precis under. För att få in dem lite, likaså shadar jag tinningarna lite grann. Sådär. Och sen så kommer jag ta, och det här är ett solpuder från NARS som heter Laguna som är lite sönder, så att men det är i alla fall väldigt bra att shada med om man är lite ljusare i hyn som jag är. Och sen så kommer jag ta Sheer Cover Studio, är deras mineralfoundation i färgen Light, och lägga på kindben. Näsa, panna och haka. Sådär någonting. Jag har bara några få grejer kvar och det är såklart
linser och håret. Så, då ska jag sätta i lite linser. Jag har inte satt i linser på jättelänge, så att det här ska bli lite spännande att se hur det här går. Jag har faktiskt inga Halloween-linser än. De har inte hunnit komma, så jag får ta ett par andra faktiskt. Det känns bara som att mörkblå ögon hör inte riktigt hemma hos vampyrer, så att någonting måste jag göra. De här, de heter Mint Touch och de kommer från Desio. Det finns väldigt många olika färger. Så, blir lite stirrigare i alla fall och lite läskigare kanske. Det blev inte mörkblått men ljusblått. Så, det var det, och sen var det håret då. Sen håret, det tycker jag bara man kan ha liksom nedsläppt, utsläppt, lite rufsigt för att få en schysst look liksom. Och sen så kan man ju alltid addera typ bitmärken eller någonting. Men eftersom det här var en väldigt spontan video så hann jag inte göra det idag, utan det får vänta kanske till nästa vecka. Men jag hoppas i alla fall att ni tycker det här var roligt och att ni inte glömmer att gilla klippet. Och så får ni prenumerera på Banging Beauty, så syns vi nästa vecka igen. Kanske med en annan Halloween tutorial. Ha det så bra så länge. Hej då!